Erikar här igen och välkomna till ännu mera Boot Minecraft eller allt mer FTP. Och vi har med oss Mr. Erik. Zombie här. Erik. Ja, och så har vi med oss Fredrik. Fredrik, ja. Mm. Nej. Och som ni ser är vi inte på våran vanliga gamla värld, utan vi har jag har resetat hela världen för att det blev tråkigt. Det blev tråkigt. Och ja, jag ska försöka få in så många som möjligt medan vi kör här. Och vi ska köra om hela servern helt enkelt, så jag hugga lite trä. As usual. Du, Rickard? Ja? Ibland får jag upp de här jävla spawn-shank-sakerna, alltså de här röda sakerna. Hur får jag bort det? F9. Ja, men jag ska ändra det till... Vart ligger bodytopsen? Va? Alltså typ på ett skin, var ligger bodytopsen? Ingen aning. Bodytopsen, jag tror det är typ kropp. Det är inte magen, tror jag. Jag tror att det är typ sidan av magen. Jag tror att det typ är... Det är en helvete färg där. Jag vet inte. Det kan man baksidan av huvudet. Ändra färgen och se vart någonstans den ändras någonstans. Och liksom, det... Det är det att jag kan inte se den färg, alltså den färgen som är där nu. Ja. Ah. Liksom, så jag bara, ja, vad är den då? Nej. Så i alla fall, som ni kanske har märkt, så gör Fredrik ett skin. Dun dun dun. Dun dun dun. Trevligt. I alla fall, vi fortsätter hugga lite mat här. Och det börjar hugga i... mat? Ja, hugga mat, vad säger jag? Hugga trä. Och... Det började redan med natt faktiskt, det var inte så kul. Dammit. Nej, skit. Då får jag ett svärd. Så. Har jag en waypoint. Och blabonk. Vi gör som vi har på Mox, att vi gör som ett kollektiv här, där alla får ha basic grejer. Så i början här kör vi att man... Jag har en crafting table. Det kanske ja, det är ju rätt nu, men okej. Okay. Kom tillbaka hit. Damn it. Jag... Vänta, vi ser om vi kan få med Theo. Mm. 100 FPS, det var inte dåligt. Till slut lyckades jag fixa buggen med WinRAR. Oh, nice. Jag försöker lägga till killar. Ja. Hej. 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 Jag spelar in. Vi är du med och köra? Vi har restartat servern i en ny map. Oh ja, jag är med! Okej, du kör. Jag måste oppa dig förresten. För att det är spawn sharks. Ja, tack. Spelar du in? Ja, jag spelar in. Yay! Hello, YouTube. Kan du höja din förstärkning på din mic lite? Eller? Ja, okay. Nej, Molle. Jag har kommit in på servern, det är så att den inte kan hosta. Va? Vi är inne. Är det nya packet 1.2.3? Ja, det är nya packet. Ja, oh, okej, okay, då är jag på väg. Det ska vara allt uppdatera allting till nyaste bara. Yes. Ja, just det, vilket pack är det? Det är Ultimate Pack. Ultimate. Yes. Vem, vilka jag kör? Det är du, snart, jag... Woo! Creeper. Det är... Det är Theo, vem är jag får se? Erik. Ja. Det är Erik, och sen så är det ett... Felix. Vem är Erik? Det är han. Jag kom in idag. Är han den nya? Nej, inte den han som vann tävlingen. Jag har inte fått ett enda bidrag än så länge. Men alltså, jag la upp den igår. Ja. Så att, jag drar upp den igår natt. Natt? Ja, natt. När kom du hem? Jag kom hem klockan typ 10 igår kväll från Arlanda. Den kom upp vid 1 för att kolla det. Den kom upp vid 12 ungefär. Ja. Då kollar jag på den. Jag ber om ursäkt för dålig ljudkvalitet. Alltså jag använde fel mic på datorn. Jag använde inbyggda micken istället för min... Har du sten?
Nej, vänta. Som hugga. Varför? Men först, har du sett några mobs? Ja, men det var ju creeper. Ja, just det. Jag var rädd, jag var rädd att det var peaceful, men... Jag såg en sombra nere. Ja, bra. Amerikan är helt omstallad, inte som förra att vi fick en liten så här start eller sådär. Helt omstallad. Ja, helt omstallad. Vi kör så här. Det finns bara typ ett crafting table. Typ denna som vi har byggt. Det är fyr fan. Vilka, det är alldeles för mycket fusk. Vi får inte få fram sådana dyrbara resurser. Jag satte en waypoint där uppe. Mm, jag har satt en waypoint här, spån. Ja, men jag ser den. Nej, men du kan inte se den. Du kan inte se min waypoint. Nej, jag måste sätta in där också. Oj, vi kommer behöva mat. And the god is... Jag fixar lite mat. The god is mat. Back. Yeah. Vi är här uppe, ser du oss? Nej, jag ser inte. Jag har inte... Ja. Jag, den håller på. Ah, hej, hej. Oh my god! Du ser vår lilla crafting table. Ja. Farm! Du, jag får vara kvar mina gamla waypoints. Ja, jag vet. Jag har en waypoint. Du har det. Ta bort dem. Det är waypoint. Nej, det är mina grejer sitter kvar. Rickard, jag skickar skinnet. Ja, tack. Men då Rickard, min kompis vill gärna vara med i tävlingen, men han vet inte om han skickar via YouTube, så kan jag skicka skinnet via Skype. Absolut. Har han YouTube-account så han kan lägga till mig kontakt? YouTube-account. Har han ett YouTube-account? Eller Google-account, så att han kan skicka PM till mig, för jag vill veta vad han heter, för jag måste kontakta honom via PM. Jag vill kontakta honom via PM. Eller att han kommer eller jag vänner för att eller Skype kanske. Vänner. Okay. Men jag vill mina. Ja, 2K. Ja, visst, okej. Nej, vad fan slår mig det? Jag har jätte filen har skickats. Okej, men kan jag få. Tack. Okej, men jag tar och kollar på den nästa spelet. Du kan ta min. Jag har också en pickaxe. Jag kan lägga den i ugnen. Swag. Okay, jag tar och börjar mina ner. Grilla aldrig med logs. Grilla alltid med planks. Men jag har... Ja, alltså jag har väl... Jag har aldrig förstått det förrän jag kollade på hiten. Därför jag stått aldrig bara, varför... Alltså, nanon kan de... Vad fan gör de? Jag tänker ladda ner Minecraft 2.0. 2.0? Ja. Jag vet hur man lägger ner Snapchat, men jag vet inte hur man ner den först. Men kolla här. Kan man göra det nu? Ja, man kan gå in på twitter.com/docm77. Oj, det är Amber. Men man behöver en sten. Alltså, jag är ett geni, jag gräver rakt ner. Vi är också ett geni, jag råkar göra de här mina ikoner till. Jag tar och upp till dig så att jag kan lägga den bara min sten. Du, kan någon göra en kista? Jag kan göra. Du låter ganska hes. Jag är inte hes. Jag har varit trött. Vi är uppe till 12, nej 1. Getting wood. Var ska jag kistan? Den bredvid crafting table. Är det någon som vill ha sten saker eller sådär? Jag kan ta 2 sten. Ricka, vi börjar med typ att vi bygger upp en liten span i mitten eller som vi har lite maskiner och sådär. Så att alla överlever. Och sen kan vi gå splittrade vägar. Jag skulle behöva 2 sten. Har du det? Jag har alla slags sten. Vill jag ha fin sten? Vill jag ha fin sten? Vad var för sten? Kobbel. Ja, vi har ingen kobbel. Okay, men jag tar och kraftar alla varsin sten. Nu har jag. Ja, inte. Var jag tillräckligt tråkig? Det var en pickaxe jag ville ha. Jag tar 2 med mig. Mina och ni alla får yxa. Jag har stone tools. Ja, jag gör en stenhacka åt er. En av er får jag äta. Någon som har mat. Och en av... ni får ha mordbrunnagna. Jag kan bara göra ett svärd. Vem vill ha ett svärdet för att hacka? Jag behöver inte svärd. Du får ha den. Rickard! Du får ha högträ och jag går i mina. Var är det yxan? Okej, jag går... Här nu. Ja, tack. Oj, förlåt. YOLO SWAG! Au! Jag behöver mat, jag bara kan sopa. Jag kommer ner. Wow. Hej! No TP. Man får bara TP till waypoints. Jag är stuck! No! Aha.
du kan ju TP ett wave, du får TP ett wave, TP ett wave till Bailey. Ja, tack. Till wave. Okej. Okay. Vart är du nu? Mat. Vem vill ha mat? Jag behöver mat! I'm YOLO. Nej, har du mina saker? ja. Där får dem. Åh, jag fick korn. Ja! Hej, jag tar Jan för arm. Lite fett. Okej, okay, jag har korn. Jag kan ge mig kornen. Vad är det? Ah, jag är vid spån typ. Gimme. Okej, okay, jag gör det. Det var den jag hade som nu såg ut. Måla, kan jag få en stick? Stick. Nej! Jag tar den! Jag tar på ett läge med. Du får sätta en waypoint här för du kan... Ja, det har jag. Du får bara tepa ett waypoint. Okej, jag tar och här var en liten bättre mind. Gör det. Aj! Marble. Okej. Okay, den nya konstiga rubberwooden. Ja, oh, sånt kan man göra fucka. Jag älskar det. Jag vet om man kan göra fucka armor. Marble brick! Vi har marble brick! Nice. Jag fixar lite får som ni kan få vara säng. Ja, bra. Kolla, nu har vi marble brick. Nu behöver inte göra något mer, men nu har vi allt som behövs. Marble brick, så det är allt. This is all. Så, nu har jag lite grejer till. Säg det här är basen, hej då! Nu slutar vi spela på servern nu. Ja, nu sitter vi spelar in för att nu har vi gjort allt vi kan för att göra servern perfekt. Jag har 16 torches. Jag vill ha, jag behöver mina. Jag lägger några kistan här. Ska vi lysa upp lite här? Jag har inte hittat någon kola. Men du Rickard, du får gå och hugga ner lite träd och så att vi kan få facklor. Jag fixar 12. YOLO! Swag. Sorry för lite bakgrundsljud. Oh, shit. Va? Ah, det är lost if point. waypoint, delete, done. Jag går försöka... Rickard, egentligen kan jag bara gräva rakt ner så kan jag teleportera till det sen. Här nej, jag hittar olja. Jävlar vilket olja. Hittar du olja? Rickard, tepa inte mig och kolla. Det var ändå ganska snyggt. Kolla. Jag ser inget igen. Åh, kycken! Fan, vad har du hittat? Åh, jävlar! Det var så... Oh, shit! Min! Pax! Det är min! Jag hittade den! I found it! Yes, set a waypoint där. Okej, Rickard! Ta och döda alla kycklingar! Marble! Men det var inte Marble. Jo. No. Det är ett blått träd! Nej, silverwood! Oh, det är blått! Nej! Do not touch it, man. Åh, kyckling uppe i trädet. Okay, die, chicken. Die, potato. Okej, okay, nu har jag 12 ull. Som Fred kommer in, då har vi varsin säng. Jag har också 2 ull. Die, chicken. Jag har 12. Jag har också två. Waypoint, teleport to. Done, teleport to. Okej, okay, hit the village. Åh, oh, nice. Fast. Tiest. Kolla på potatisen och så vidare. Ja, jag kollar. Okej, jag är efter dig. I run off. Jag ser vill. Oh my god! Mat! Kolla om de har en ta med alla morötter du kan hitta. Eller morötter och potatisar. Ja, det var inte den största parmen. Kolla i blacksmithen. Om de har en. Ja, jag är redan på väg! Mitt. Nej, allting delas på. En page till Iceland. Wasteland biome. Va? Tackar för en map. En till village? Åh, seriöst! Det finns en mysscraft makapär här! Oh, denna är min ord! Rickard, hittar du en till village? Rickard, tepa till mig! Jag hittar mysscraft! Nej, vänta! Han hittar en till village! Gjorde du? Vem? Men... Jag? Men... Nej, jag trodde att du hittade... Jag hittade en mysscraft-hus! Det är awesome nice! Jag vet, det är awesome nice! Vem vill ha stilläggins? Jag kan ta dem. Okej, då kan Rickard ta dem då. Alla kan ta dem. Det är där för dem. Rickard! Rickard, här. Tack. Kyckling jävel! Och jag fick lite mat också. Nice. Apple. Vi måste spara på de här. Putta in alla i ett hus. Alltså, seriously. Pax att bo här. Jag vill också bo här. Vi bor här. Ja, det gör vi. Okej, mitt hus är mitt! Hämta crafting tablet! Okej, här får vara vår lilla bas, okej? Okay?
jag bor i kyrkan. Jag bor i mittkrafthuset. Hej, hej, no! Eller ville du bo där, Rickard? Ville du bo i kyrkan? Okej, här har vi village, och så har jag en spawn. Hej på dig. Tjena, tjena. Och då är jag bas. Jag har bas mitt. Okej, här är jag. Jag bor här. Jag ska göra... Och blacksmithen är jag. Blacksmithen är jag för alla. Blacksmithen är alla. Första bas. Ja. Men då, Rickard, det är bara Funcraft. Där kan du kolla hur man gör de där, den där stjärnan till wanden. Okay, här bor jag bor där, här är Mistcraft. Alla får använda det här, men du bor här. Okej, men Erika, ska vi bo tillsammans för ifall den är för alla? Nej, jag såg inte att det var, jag såg bara bokhyllor. Okej, jag tar det här. Jag tar det här lilla fina huset. Okay. Jag har lite bakgård här, fin bakgård. Jag bor på din bakgård. Jag fixar varsin säng. Nej, men jag bor med det också. Vem vill jag säga? Alla bor tillsammans på sig. Ja. Här har ni. Tack. Jag ska bara hugga en... Måla här, jag har en säng åt dig. Hallå, vi måste fånga han! Så nu, ingen går in där, akta! Du får inte vara där, ut med dig! Okej, jag ska bara hämta, okej. Skit, gick kraftigt ner, men... Nej, va? Rusta dig! Måla, akta. Ah, så, nice. Okej, så här gör vi. Att alla får bo, alla här i villagen. Vi tre bor här i villagen och vi delar på allting och så vidare. Är det nice? Okej. Okay. Och så får vi liksom bygga ut. Oj, jag har en villager här inne. Hej, vi har två. Hej, vi har två quick eller tre eller vad det heter. Så jag måste se vart det ska bo då. Här bor jag. Jag ska sätta ut ett skilt. Vänta, hörni. Tillsammans. Ja, men alla bor liksom, alla delar på alla saker i den här villagen och så vidare. Men alltså vi alla har liksom sina egna sovhus på ett sätt. Åh, kolla, jag älskar såna här biomes. Såna här vatten, thingamajingis. De är ascoola. Då kan vi bli... Oj, sorry. Du slog mig. Måla, jag har en säng åt dig. Vägen. Jag har hittat en skjullig sak. Cave spiders. Trä. Yippie. Jag är inte säker, men jag ska hitta kistor under. Men det måste... Om det finns inga kistor i alla. Det finns inte kistor. Nej, det finns bara cave spiders. Alltså jag fick en ugn så vi kan göra lite mat. Gör det. Jag hämtar grejerna. Eller det fanns ju här, det fanns ju här. Jag hämtar grejerna som finns i kistan här. Jag sa spån. Alltså fanns det ingen sån där MacPair, alltså ingen farm. Nej. Okay, jag tar bara farmar lite gräs så vi kan få jag lämnar lite grejer till för starting people. Ja, men du, jag fixar en sån här, vad den heter, den här... Som tepar till... Jag är i spån här. Sätt ut en command block så man kan komma till bilen. Men det är bara vi tre som ska bo där. Sätt en waypoint, man får tepa till waypoint. Okej. Men det börjar en sån här iron cycle. Men Rickard, kan jag få min säng? Jag satt ut den här. Nu måste jag. Var? Aha. Det finns två kycklingar i Örstången. Vi bygger en stor mur runt det här med sådana här walls. Vad är det där, Rickard? Det kom. Vi det bygger ett marble, vet vad jag. Vad är vad? Jaha, den sån här trädet. Jag hatar här en kursiv. Okej, men... Nu ska jag någonting med. Vänta. Så det här är... Vi har spelat in typ 20 minuter nu, så tack för att ni har tittat. Hoppas ni tycker... Erika, vi kör väl del 2 nu. Tack för att ni har tittat. Hoppas ni tycker om den här serien. Vi kommer fortsätta jobba lite här off camera, men vi är tillbaka. Så tack för att ni tittat. Hejdå! Hejdå! Beat me! Hejdå!